Elda, bella in grande. Viva! När ni började kriga lite och går in i er själva och behöver tävla med som i andra perioden där. Vi kommer upp helt annorlunda än vi var i första. Det handlar om det. Och sen tycker jag vi effektiva i tredje. Fruktansvärt bra boxplay. Kanonbra, vi stänger ner dem helt och hållet. De hade seriens bästa inför den här matchen. Och det tog vi nog ner på jorden och så sätter vi våra egna där. Tack ska ni ha, boys. Ja, vad ska jag säga? Challe, du kan ställ dig upp för fan så man hör dig. Challe, du kan ju röra punkar. Men vi har en som är tre fucking goals. Gött att man lyckas sätta dit dem någon gång i alla fall. Sen finns ju några andra inne som hade rätt fina lägen med, men bränner dem istället. Tyvärr. Men jävligt god match och god vinst, boys. Vinst 5-2, tre mål från din klubba och faktiskt riktigt bra gedigen match från er idag, eller vad säger du? Ja, men jag håller med. Det är riktigt bra match från vår sida. Vi startar väl kanske inte på bästa sätt, men vi lyckas komma tillbaka och köra över dem totalt. Ja, andra perioden är faktiskt riktigt... Jag skulle ni kanske ha avgjort tidigt. Många lägen från din kedjekamrat bland annat. Ja, precis. Och han sitter och gömmer sig lite nu. Han hade rätt fina lägen. Men ja, det kommer nästa match då. Ja, det tror jag också att göra. Nej, ni skapar mycket. Och tredje perioden. Ja, ett par snabba där i början. Och det blev lite nerv i det när de gör 4-2. Och då, ni drar på er lite utvisningar där. Ja, precis. Men det är som du säger, det är mycket utvisningar i sista perioden. Men vi gör ett jävla bra jobb i boxplay där. Och lyckas hålla dem borta från farliga chanser. Så ja. Det ser riktigt stabilt ut. Ja, och Charles kommer upp riktigt stort i målet också där. Ja, precis. Han gör en jättebra match då. Ja, det är en hemmamatch på onsdag mot Trollhättan. Vad händer nu de närmaste dagarna här? Nej, men det är bara att börja ladda om redan imorgon när det är dags att träna igen. Nu är det bara att köra på som vanligt. Ja, vi säger ifrån. Tack så bra. Tack själv. Okay.